Vi ska ju till gatubil. Linus, jag, Mering och Martin. Vi har bestämt oss för att köpa en... Krister, vi är redo för att resa. Vi vill ha en gatubilbil helt enkelt. Vi tänker köpa den bästa och göra den bästa gatubilbilen. Då pratar vi inte drifting. Nej, exakt. Jag tror inte vi pratar den bästa heller. Jag tror möjligtvis det billigaste. Eller det! Jävlar! Nu jävlar boys! Se kort! Yep. Där! Där! Oh. Aj, aj, aj! Vilken kille! Ja, men det måste vara eftermonterat, inte i standardutrustning. Ja, det här är eftermonterat. Det här är inte standard. Det där är inte standard. Varför har de gjort runda, fina knappar så bara... Dang, ja, jänk! Allt är inte tilltänkt. Här ska jag hänga min kostym. Mugghållare! Mugholders! Får du det här? Jag vet inte hur många det finns. Fick man en snusbrill? Nej. Va, var är nyckeln? Åh, oh, jävlar! Den där då? Shit, de funkar ju. Ja, den är så omodern. Idiot. Så det här är bra. Det här är kvalitet, alltså. Det ska vara sitta i körställning. Vad är det här? Men du, vet du vad? Jag tror han sa. Hoppa, hoppa, inte så fort. Jag bara bromsar först. Skitnoj. Och jag skickar ju på lite. Åh, jävla mycket förvaring! Extra! Oj, jävla cool! Här har jag besiktningsprotokollet från förra året. Det är Chrysler. Första jänken på bilen. Fet! Jag är fett nöjd. Bowser. Eller värmda vindrutetorkare, såg du det? Chrysler. Det är tråkigt tycker jag när det skjuter på båda sidor. Det blir inte lika mysigt. Jo, det är det. Nej, som är nice. Nej, vi mysigt på en sida. Det blir mer så här. Man är det här är familjebil, men det är för en soccer mom. Nej, den tog jag. Ska vi prova den här eller? Ska vi göra lite vlogg? Ja. Hej, välkommen. Jag vloggar. Oh, mer än kolla här. Nice. Step in. Kom, aldrig få tillbaka sig. Nej, jag vet. Bryter sönder och fan Linus, vi har mycket att modda alltså. Till på fredag. Vi måste tona rutor. Nej, jag tänker mig lakan. Luftcylinder här och en liten kompressor. Och göra sådär. Hallå, är det? Ja, men. Jävlar! Vem är bäst? Du! Bromslampan lyser. Oh, jävlar, det är den här upprätta ställningen. Du ser helt sjuk ut. Vi var helt inställda på att det här skulle vara en automat. Det är fucking manuell. Jag åker mycket handbroms. Det är en kenmod. Man kan ställa baslevel och grejer. Så berättar han även ett knep för mig. Att om AC:n strular, då får man dra den här lite aggressivt så här. Då känner du direkt att det kommer kallor. Fattar att vi bygger slindra den här. Jävlar! En halvlyt eller halvtank? Alltså jag känner mig ändå lite hemma i den här. 31 år, småbarnsfarsa. Alltså vet du vad det sämsta med den här bilen är? Det är att den här backspegeln täcker halva mitt synfält. Kolla, du täcker för fan halva framrutan. Hej! Och nu kommer den där underbara regnen. Ja, oh, nice. Åh, oh, jävlar! Nej! Vad sjukt! Vi är ute torkade och går åt varsitt håll. Åh, oh, jävla sport! Hell yeah, bro! Hell yeah, brother! Hell yeah, brother! Det regnar in någonstans. Ja, det känns på mig med! Vad i helvete! Fjärde! Nu ska vi vara här ett tag. Alltså det är bekvämt här bak. Det är fan bättre än det bak fram. Då hoppas jag på en trevlig resa för alla närvaro. Vi kommer att vara framme. Cirkus 21-25. Det är strålande sol. Stranden är nysläntad. Ölen kostar 25 kronor. Journalerna under dagen. Och det var Ekot, Jessica Chantisell. Kolla på det här. Får man inte ur nyckeln? Får man trycka på knappen? Alltså, fan vad tattigt. Vad är det här? Chrysler är bättre. Chrysler. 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 Ja, okej. Chrysler. Ja. Chrysler, vad jag är. Men du... Ja. Säg till. Säg till att jag ska trycka. Nu. Igen. Ja. Det är på andra sidan, va? Ja, där. Jag ska inte Chrysler-logge på... på pedalen, ja. Jävlar. Hur räckte det sportklart? Åh, oh, no. Jävlar. Ja.
Det är under tanken. Nej, jag vill inte mer. Ganska, det var där och här borta. Nej, men vi tar ner tanken och gör det ordentligt. Ja. Fixar det där, se över bromsarna. Ja. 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 Va? Det är alltså när Linus kör så här. Ja. Alltså det är liksom en grej åker hitåt och en grej åker hitåt. Så bakvagnen. Ja, oh, fy fan. Det ser ut som att det skulle kunna vara en extra utrustning här. Men det är lampor. Är det där? Där ja. Va? Va? Hörs det till sin dörr? All the angels say just before I passed away. Pärmarna. Vad fan var det där? Ja, men var fan lät det därifrån? Please don't bury me down in that cold, cold ground. I'd rather have them cut me up, pass me all around. Throw my brain in a hurricane and the blind can have my eyes. And the deaf can take both my ears if they don't mind the size. Jag har kört bättre bilar. Alltså jag tycker synd om folk som åker runt i såna här. Ja, jag med. Alltså på riktigt. Det är alltså... Fan vad fet man är alltså. Va? Jag är nöjd. Jag är inte sjukt imponerad. Hur många... Mering. Hur många mering av fem? Jag vet vad du kommer säga. Vadå? Två och en halv. Nej. Det är alldeles fukt. Ta bort två. Det här är ingenting för mig. Nej, det är inget för dig. Det är inte för dig heller. Det är något för oss. Åh jävlar! Jag är så inne, men Linus står ju så här bakom dig. Åh oh, jävlar, de hälsar ju. Det gäller bara att vi får fart på den här så vi inte bäst den. Men inte få fart, få stopp. Jag skulle vilja säga så här. Det är lättare att få stopp på den än att få fart på den. Det är ju sant. Det säger något. Det går fortare ner i farten var du går upp på. Men det hade varit lite kul att åka till Ogge och bänka den. Oh, fy fan. Och så se vad bästa vi kan få ut. Linus läser på. Pressen bara, sprungit bort. Pintorem! Stannar på en halv millimeter. Kör en Masta spännrulle. Då kan du köra plana 2 millimeter. Har du insug från en Focus? Det är ett jävla hopplock. Jag tycker det är mest. Vadå? Är du skeptisk? Nej, så jag är skeptisk till bilen i sig. Ja, ja, ja. Men det får du vara. Nej, det är vår första gäng, bror. Ska vi inte åka på någon sån här riktig så fin cruising med den här? Och vara skitstolta. Ja. Vi sa det förut. Det är så jävla... Jag skulle ju bara snärta den. Får vi den genom bäst? Då är det faktiskt svärd lite. Jag vill kanske få 4 avställd. Alltid du skuff. Du har 7 platser här. Vad ska du inte här och göra? Jag gillar skuff. Bilen kostar oss alltså 4,5. Skatten var betalt 2,8. Så ställer vi av den här så kommer det kosta oss typ 1,5. Det är fan ingenting för en... helt okej bil som vi egentligen inte bryr oss om. Så det är fan en sinnes roadtrip bil. Vi ska ha fett kul den här. Shit vad kul vi ska ha. Så jävla nice. Fan vad den här ska. Oh. Jag går ner på 4 så jag kan öka hastighet. För den tappar hastighet om jag slår i 5. Nej, det här blir svinbra. Hörs vi, hej. Hej. Hej då, ses när vi ses. Nu ska vi hem. Nu ska vi fixa den där, sen ska vi på gatubil. Så där alltså nästa dag. Jag kör in i Martins garage. Hej förresten. Och vi ska skarva om våra bromsrör. Martin fixar nya rims till oss. Fan. Mering fortsätter fixa bromsrör. Den där är ju inte alls lika långt ner som den andra. Men den blir nog dunder. Och sen var det dags för lite test ride. Nice. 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 Bälte på. Han chockar inte en meter. Jag skojar. Skit med dig. Inte bra. Det var full broms. Jag gjorde inte så. Vänta, jag ska bromsa. Efter att vi hade bestämt oss för att bromsarna var tillräckligt bra så satte jag på takboxen hemma och sen så besiktade vi den och godkände blanka papper, vet du. Vi har Volvo. Bär ni bilen? Vi har bärs. Vi har mugghållare. Vi har högtalare. Ser man dem?
Ja, det är det. Och vi har ingen antennkabel heller. Vi använder den som jord. Men jag tänkte att du bryter av den. Jag skulle bara snärta den. Ja, jag har pumpat däcken. Ja, det är bra. Olja. Ja. Så nu kanske det inte... Start, klar, bil. Bra gatebil. 16 valvers. Uff, fy fan. Ja, ni får lyssna på ljudet i nästa video istället. När vi är... När vi rör oss mot gatebil. Hej då. Hej då. Away. You slipped upon the floor and hit your head. All the angels say just before I passed away, these were the very last words that I said. Please don't bury me down in that cold, cold ground. I'd rather have them cut me up, pass me all around. Throw my brain in a hurricane, and the blind can have my eyes, and the deaf can take both my ears if they don't mind the size. Give my stomach to Milwaukee if they run out of beer. Give my socks in